环境越来越松散，基本lagt in. Spelar en helt fel rakt i gapet på Blomberg som kan ta sig in i skottsektorn men inte får någon fart på skottet. Ramålvakten Henry Sillanpää lider i ett kraftfullt regn precis timmen före avspark som säkringen har gjort sitt för gräsmattan på plats. Nu hörde Andreas Alm säga att ni har väl inte vattnat till vaktmästarna. Pereira lyfter upp mot Goethe. Tony Björk in på Chatovic. Det går ut om bort bollen temporärt. Spel fastnar på foten på Wittico. Det är som mot Wittico. Kommer sig där loss, petar loss den till. Och får det. Riksson. Johansson. Blomberg. Och får det. Så får gott om tid att ta ett beslut. Han kör däremot inte det bästa beslutet för passningen och får det. Kula. Chatovic. Björk på väg i djupled men hamnade offside. Så är det. Skicklig på utmanade. Synod som finns på bänken. Mot annat alternativ. Positiv utveckling sådan kring liksom då. Chatovic. Fast på Blomberg. Och Bangura. Johansson i kamp med Seabrook. Amerikanen Seabrook. Får det. Till Eliasson. Chatovic upp mot Seabrook som är offside. Ja, det var inte många. Så konstaterar då att Alm och Novakovic så här långt får väldigt bra betalt för sin strategi inför den här matchen. Hur man har tänkt och hur man ville lösa upp de här. Och det har varit kantspel, kantspel. Och sen har Claes Holmberg och Eliasson med egentligen fel fot på fel kant. Eller på rätt kant. Så att det har sett väldigt bra ut för dem så här långt. Sarri på Seabrook. Ligger nere från Engström. Engström, Eliassons inspel. Chatovic med den långa bollen upp mot Seabrook. Från löpduell med Nils-Erik Johansson. Hauksson. Seabrook. Chatovic, så är det går i djupled. Oj, han får Linnér och så är det på chansen av Linnér. Som var. Fante Bangura, ingen offside. Lakti står i vägen. Abdullahi lyfter bort till Chatovic. Nej, men jag gillar just den där sekvensen. Att den ena toppen liksom ner och sen har man ett djupledsalternativ som kommer. Europa League för Fulham under sin tid i klubben. De har packat på sin mål på målet ikväll. Ner och ber om ursäkt. Kula. Sen på Sundberg. Coola precis. Avslut.
Berg. Eriksson som vann bollen, men med oschyssta medel tycker domare Jonsson. Ja, men jag gillar när AIK sätter in det där tryck. Sibra. Svår boll. Tar han upp för Sorgi. Det blir hänget vräkte ner under stora delar av matchen. Det är djupled och sen är chansen bort. Sundberg kan för Seabrook. Dixon. Chansningen rakt ut på Tjatovic. Vi ser vad som stänger igen. Blomberg. Blomberg hela vägen in mot Sillan 5. Och får det. Möta nya spelare och jag tror lite så Alm har funderat när han gör den här rockaden. Samman är mittfältare i grunden, inte forward. Jordan Seabrook som spelar i spetspositionen har... Blomberg. Får det. Jörkland har blockat skottet från och får det. Oj. Som hamnar i problem. Tjatovic river åt sig bollen. Tjatovic! Sinte Sundberg hamnar i trubben. Normalt används målvakten liksom för att vända det här spelet. Tjatovic. Som till och får. Goitom. Bandura. Fåri. Nej. Tjatovic. Sen på Sundberg kommer lite på kreaskåten. I målvakten. Man får lite hjälp också av att Lahti som slog den här dåliga passningen i mittbacken sjunker ner och då riskerar inte Bangura att hamna i en offside-position heller. Ja, ett snyggt fotbollsmål. Och väldigt påpassigt av... Önskeman. Tammina. Måste Gåsa göra två mål för att ta det här till en förlängning. Tre mål. En slut AIK. Djupledsbollen på Eliasson som visar med snabbheten där då att han hinner upp den där typen av bollar. Vojton. Tjatovic. Kola, under press från Hauksson. Tänka till att inte spela för snåla bollar för planen börjar bli rejält blöt. Den stannar upp om... Inte sätter fart på bollen. Och sen upp med den där i taket naturligtvis så ställer målvakten utan chans. Nej, men Johan Blomberg har kommit med hela högersidan här med Blomberg har kommit med väldigt bra. Eliasson, Niklas är väl den som har liksom... Klart att det här är ett mer normalt resultat om man tittar på kvalitet på spelare och lagen än 2-2. Fårip. Blomberg, fälla cool. Inte springa. Goitom. Tjatovic med river åt sig bollen. Abdullah. Bangura. Goitom. Vittikov.
passningen mot Eliasson. Och man väntade sig att Saletro skulle fylla på det. Han skällde på honom och undrade var du någonstans när jag bara la över bollen till. Här är Allsvenskan i oktober förra säsongen. Engström.